Ja, kvällens gäst är en skribent och författare som genom alla år specialiserat sig på att provocera och väcka känslor. Men aldrig har reaktionerna blivit så stora som när hon nu i somras gick ut med att hon har ett Onlyfans-konto där hon lägger ut olika typer av bilder på sig själv och material av sexuell och pornografisk karaktär. Och Hennes resa den släpps nu i poddform med namnet Skugge. Efter fem-gästen är med andra ord Linda Skugge. Välkommen hit! Tack. Det var inte jag som gick ut, Det måste man ju säga. Det var, jag, jag blev ju outad. Jag hade ju tänkt att sköta det under radarn. Mm, hur gick det, då? det gick jättebra ett tag. Ja, tills Pernilla Wahlgren så där, det, hela det grejen kom då. i slutet av sommaren. Mm, men det genererade ja. lite grann, för din del? Ja, men jag hade faktiskt... Om jag fick välja hade jag velat ha det som det var från början. För Jag fick upp en månadslön helt utan henne. Och Sen blev det ju så här en topp, och nu är det så här som det var från början. Jag hade hellre sluppit det där hemska med att vara i någon slags drev. Men nu, var, men nu är, släpper du din resa i, i poddform, och mm. du sitter ju också runt i medier. Ja, det tänkte jag på nu när medier. jag att här innan. Att för att Podden... Då hand, det är ju mina ord i tio avsnitt. Så där. Vi har delat upp... Liksom, är det feminism? Och varför startade jag det? Och reaktionerna och annat. Så där, så. Men nu är ju... Liksom, nu när jag, jag var med i Malou och möter häromdagen och har fått jättefint feedback. Liksom. Och, och då, nu, så nu känns det som att det är... För i somras hatade ju alla mig. Jag fick ju gå med stor keps och liksom klä mig i burkar. Liksom. Um men nu är alla så här jättepeppade. Så Det känns som så här hela Lady Lasers, den här personen jag skapade, har skapat någon slags frihet. Alla bara, nu kastar jag in handduken. Jag kommer att skapa, både män och kvinnor bara, nu skiljer jag mig, nu ska jag leva loppan. Inte sexuellt, alltså. Vad som helst. Frihet. se upp sig. Göra det man vill. Så nu är det, nu, nu är det så här konflikt. Nu har jag konflikt. Kan inte någon skriva ja. något så att Jag blir jag gillar inte att vara omtyckt nu känner jag, förstår det är det jag skulle, jag, det jag vill en inre konflikter. Det blir man ju också nyfiken på, man blir nyfiken på mycket saker när det ja. handlar om dig. Men nu så ska Henrik faktiskt klargöra vissa grejer som, som vi redan vet om dig. Mm, vi kör väl direkt med att meddela att Linda Skugge hon började skriva krönikor i Expressen redan som 19-åring. Hon gjorde sig snabbt känd som en skicklig stilist och provokatör som skickade kängor åt alla möjliga håll. 26 år gammal då blev hon tillsammans med Belinda Olsson redaktör för antologin Fitstim. Det var olika texter om feminism skrivna av unga kvinnor. och Den här blev ju otroligt omtalad. Genom åren så har hon gett ut ett 20-tal böcker, allt från dagboken. här Mest av allt Vill jag hångla med någon. det handlar om textsamlingen Akta er killar, här kommer Gud och Hon är jävligt förbannad och 45 Morbus Addison, som handlar om hur hon drabbades av den autoimmuna sjukdomen addison. Och Det var i våras som hon började bli allt mer öppen med sitt sexliv. Och det blev offentligt då att hon gillade att domineras och ha sex med upptagna män. Hennes Instagramkonto blev liksom mer och mer avklätt och ryktet gick att hon hade skaffat sig ett onlyfans -konto. Och Det här, för er som inte känner till det, det är ju en sajt som marknadsförs som en plattform där kreatörer kan ta betalt för sitt innehåll via olika prenumerationstjänster. Och det kan ju egentligen handla om allt möjligt. Det är trädgård, det är sport. Men en stor del är också pornografiskt material. och Den här sajten har 18 års gräns. Skugge bekräftade det här i början av augusti. och Vi kan väl ta och titta på hur vi rapporterade om det här i Efter fem då. Och nu, nu har alltså en debatt om feminism blossat upp på landets kultursidor. Detta efter att författaren och debattören som vi ser här på bild, Linda Skugge, börjat publicera olika avklädda bilder på sig själv på den här sajten. Skugge själv, hon skriver i Expressen att Onlyfans räddade bokstavligen mitt liv då hon med hjälp av pengarna hon fick in har råd med både bostad och sin livsstil. En av kritikerna till detta det är Dagens Nyheters väsna Prekopis som skriver citat, att sälja sin kropp på Onlyfans det är bara unket kvinnoförtryck. Men många andra har gått ut till Skugges försvar, däribland DNs ledarskribent Lisa Magnusson som menar att den här kritiken den är inget annat än kvinnohat. Mm, och sen dess har vi bara fortsatt att rulla på för dig. Och Igår släpptes alltså Linda Skugges nya podd som handlar om ganska avancerat sex. Vi ska lyssna på ett litet urval. Mina goodiebags, där jag sätter ihop en liten påse i cellofan. Så här som jag slår in. Vad ingår i den där goodiebagen? Ähm, använda stringtrosor. Uh, en uh, använd buttplug, och sen har jag en, en lollipop, en klubba som jag har använt på diverse ställen. Medan jag sminkar mig så ska jag prata om fisting, det är lite extra hett. <här> När du hör det, du gör ju så här, <här> själv. Ty, tycker du det är jobbigt? <här> ja, det alltid jobbigt att höra själv. Det, är, det är ingen, jag tycker ingen är kul. Men, men du kan förstå att det är kanske många som ändå ryggar till lite grann av, ja. av att höra det här? Ja, men jag tror, alltså, jag tror att det är mycket. Jag tror att eh, folk snuskar på rätt bra ute i stugorna men att man inte pratar om det bara. Och jag, nu gör jag det för att jag blev outad. Så där. Jag tror folk har och, och det du, rätt gött. Och hur mår du av det, att, att prata om det på det här sättet? Uh, nej, men Nu känns det ju jättebra. Uh, det var ju värre när det kom som en chock. Liksom att jag ble, alltså jag hade ju, planen var att jag skulle köra det under radarn och sen så, så blev det liksom outat. -out. Eh, folk spred ju mina bilder och så. Eh, så det ble, var ju lite jobbigt då, men nu känns det ju bättre. Nu har det gått ett halvår och jag, jag ville ju göra det här och jag vill fortfarande göra det här, tills när jag inte vill det. Alltså alltså tjänar jag inte pengar på OF kommer jag ju inte göra det. Så. Och Är det bara det som styr? Nej, nej, nej. nej. Men jag kom, det finns ju ingen anledning. För det, det, jag startade det här också, OF kontra Instagram. Jag har ju lagt ut träningsbilder i flera år på Insta som inte är I och för sig har väl jag rätt att lägga ut porriga bilder på Insta om jag vill men de, mina träningsbilder är ju ganska undermåliga. Men trots det så har ju män hört av sig varje morgon med liksom alla möjliga förslag. Och Då kände jag att det här ska ju de betala för. Varför ska ju de sitta och, och dregla över mina bilder på Insta gratis? I andra länder finns det ju betalfunktion på Insta men vad jag förstår så finns inte det i Sverige. Så det var ju lite det skälet också. Att jag, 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 jag gör i stort sett samma sak fast lite mer ekivokt och så lägger jag en betalvägg. Det gick ju bra som helst. Men var det inte också så att men, din, din sjukdom, Addisons sjukdom också hade med beslutet ja, att massa göra? Skäl. Jag, det har ju också med recensionen Jag recenserade, jag gjorde mitt arbete och skrev litteraturkritik äh, om en, en bok. Precis, om Kristina Sandbergs ja, bok. Och det väckte ju jättemycket och Det gjorde att jag hamnade i kylan och hade jättesvårt att få uppdrag i kombination med att hela... Kulturvärlden sjunker ju nu också. Det har ju med det att göra. Hade det varit en blomstrande marknad så hade det säkert sett annorlunda ut. Men, så det är ju många skäl. Det är ju väldigt sällan det finns bara ett skäl till varför man startar nånting. Sen är det ju också att jag älskar att visa upp min kropp och är exhibitionist och tycker så. Här, men du kan jag förena nytta med nöje. Jag älskar att träna, jag behöver träna för att må bra. Jag är så stolt över min kropp som jag byggde upp själv vid 47 års ålder. Alltså det är så många, väldigt många olika skäl. Men det fanns ju en anledning till att du, du ville ju ändå gå under eh, ja. kan, nu har du, ju varit, du har ju suttit i, som sagt, i, i flera olika konstellationer mm. i radio mm. och tv ja, och, och, pratat, jag, ja, och, pratat, ja. och pratat om ja. det här. Eh, finns det någonting som du ändå kan känna så här, men det, här, det är ändå problematiskt? Att visa upp sig på det här Nej. sättet och ta betalt? ingenting. Nej, jag älskar att göra det. Jag tycker Det är helt underbart. Det helt kan man också diskutera. Att det, ska, det finns liksom ingen förklaringsmodell. <laughs> antingen är man sjuk i huvudet, eller... Så, alltså du vet, det, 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 vad får en kvinna göra, liksom? Eh, och vad, vad det är anses okej? Okay. Det, det, det antingen är det konst, eller så är man sjuk i huvudet. Vad, vad, vad skulle du själv säga? Jag skulle säga? Att jag älskar det. Jag är däremellan. Jag älskar att göra det här. Jag tycker det är helt underbart. Jag tänker på det hela tiden. Att jag, gud, vilket underbart jobb jag har. Jag tränar och fram va, till lunch. Och vad, och vad är det, som, och vad är det som, du, som du gillar? Visa upp mig. Exhibition, klockren, exhibitionism. Det är, inte, det är bekräftelsebehov och exhibitionism. Jag tycker det är helt fantastiskt. Och det finns ju många som ja, genom hela ditt liv har haft mycket åsikter omkring dig. Eh, bryr du dig någon gång? Oh ja, så enkelt är det ju inte. att Man bara... Man är ju dubbel, liksom. Det är, men, jag, men jag gillar, som jag sa tidigare, jag gillar inte att bli helt omtyckt. Jag vill ha varför, varför, konflikt. Varför är jag gillar det så? att retas. Jag, jag, jag vill inte så här, Jag vill gå emot, jag vill göra tvärtom. Det är någonting väldigt starkt i mig. Så. Det brukar jag säga till folk som, om man vill få mig att sluta göra någonting... Då brukar jag berätta för folk vad de ska göra. Då ska de gilla det. Aa, då? Aa. Så, så vad, så vad händer som, nu? Kommer vi inte se ja, dig? Ja, ja, nej men exakt. Om alla börjar älska det här nu då, då kommer jag tröttna på en gång. Och då då, då tröttnar jag liksom. Men, går det, inte, alltså, men det, det finns ju också olika som man kanske bryr sig om på olika sätt. vad de tycker. Det finns ju de som befinner sig på, på långt digitalt avstånd och sen finns det ju också en nära familj. Mm. Ja, hur, nära, påverka, hur påverkar nej, det dig? Nej, det är jobbigt med vänner som jag har förlorat. För Det har, det här, ja. det har lett till det? Ja, ja, ja ganska många. Okay. Ja, och Hur Så, känns det? Jättehemskt. För jag tycker att om man hamnar i ett rev Även om man inte håller med så drar man sig inte undan. Det är samma sak som om någon blir sjuk så ska man ju inte dra sig undan. Men människor tenderar att göra det. Så. Men det är jättehemskt. Kan du förstå att de har gjort nej, det? Nej, det så gör man inte. Man säger, man säger i så fall, Linda du, det du gör är förskräckligt, jag håller inte med. Men jag finns här, ska jag bara komma hem? Vi kan prata om något annat. Några vänner gjorde så här, vi går och tränar. Och så pratade vi inte om OVF. Alltså det kan nästan få, få mig att börja gråta, att de gjorde så fint. Aha. Förstår du? Att Vi sågs, ingenting nämndes. Vi, jag var bara, det var som, vi pratade om helt andra saker. De ville bara visa stöd. Så gör Man Man behöver ju inte hålla med. Var, varför ska man, så funkar väl inte vänskap? Man, man finns väl där, bara. Man kanske, ja. Så det har, det, det ja, har känts? Fruk helt fruktansvärt. Var jag, tycker jag det är. Man gör inte så. Man hör av sig. Liksom. Man säger någonting. Man, man måste inte hålla med. Men man, säger, man drar sig inte undan. Och, och du, och som sagt, du, nu säger du att också du har fått mycket positiv feedback mm. men det finns ju också många ja, poliser och eh, experter mm. som uttrycker en oro till just ett sånt forum som Onlyfans mm. att det kan eh, leda, alltså, leda vidare mm. till många, för många unga tjejer mm. Men till prostitution. Det finns ju evidens där. De är inte insatta inte så Det funkar inte så. Som de säger. Jag skulle vilja träffa den där polisen. Fast, fast det säger ju... Nu är de inte här just i det här rummet. Nej. Så de kan, så de kan försvara nej, men det, men jag det, kan det berätta finns ju evidens... Så här är det ju, att OF är låst. Alltså, det är ingen social media. Man kan inte, inga män hitta kvinnorna där. Alltså, det, däremot är ju hela internet... Alltså, in, många tjejer far ju illa på allt från Instagram, man kan bli nedbruten långsamt på Snap, Kik, Whatsapp, alla de här... Ki, eh, hela, intern, eller, nej, hela internet. Men OF... Det är ingen sociala medieplattform. Man, man kan liksom inte... Man reggar sig, och sen kan man inte hittas där inne. Det är liksom nå helt annan Tekniken är liksom inte byggd så. Men, så men, att, om man som, men om man som ung tjej tänker att... Aha, nu, vad är det här för nånting? Och, och så kanske man mår e ja, extremt dåligt. Man får dåligt. inga propåer just men, på OF. Men det finns men andra man, sajter som är jättefarliga som men, jag har reggat mig och reggat mig av. Som är jätte, där är det ju så. Det är superotäckt. Jag, jag hör vad du säger, men det är just OF funkar inte så. Men Internet och plattformarna som finns är riskabelt, absolut. men tänk till hela Youtube. Liksom. Det finns ju väldigt mycket otäckt precis överallt. Och så. Ja, en uh. sak som jag också måste fråga, om, när jag lyssnar på din podd är att du, du kastar alltså batterier i vanliga <laughs> sopnedkaster på tal om Ja. <laughs> Det har ju folk också synpunkter på. Det har ingen sagt. Ingen har, ingen har sagt något om nej, det. Nej, men jag, jag reagerade på ja, det. Du, du, ja. du, du, du tänker inte så här, du har, du har ändå tre barn och framtiden ja, och, nej, och vad som händer. Nej, nej men jag, jag har liksom ingen... Jag har aldrig försökt vara en särskilt god människa. Så. Va? Varför inte då? Jag vet inte. Jag tror inte att folk är det överlag. Jag tror att folk har en fasad. Och, jag har precis skrivit en text att jag är om fasader. Uh, nej, jag... jag jag vet inte. Det är inte, jag, jag, det är inte min grej att liksom vara nåt slags världsförbättrare. Så. så enkelt säger du än, med, med ett leende. Ja, absolut. Mm. Ja. Ja, eh, intressant att lyssna på din podd, har det verkligen varit. Eh, och intressant att eh, prata med dig. Så Tack så för att du mm. gästade oss. Tack så mycket. så